Hej, Krille Bilmek här. Har ni varit med om att hjulen sitter fast, att ni inte får loss hjulbultarna? Kanske när ni har fått punktering och står där på vägen och bara har fälgkorset att dra loss med och allting sitter fast. Jag råkar alltid ut för det och nu ska jag åka ut till Lasses garage för att visa vad man kan göra åt det. Häng med! Lägg på kopparpasta. Kopparpasta även på hjulbultarna. Gör det här i förebyggande syfte så kommer du att kunna montera av däcket ifall du får en punktering eller när du ska byta till vinterdäck utan att det sitter fast och du behöver dra loss med olika starka andra verktyg. Okej, det där var allt ifrån kvällens bra kar reder sig själv. I nästa program så kommer vi testa att provdricka 3 sorters finsk glykol. Ha det bra så länge. Tack och hej!